Fotboll 28 mars 2018 klockan 17:45. Zlatan Ibrahimovic är redo för debut i Los Angeles Galaxy. Men nu avslöjas hemligheten bakom flytten från Manchester United Champions League-missen. Hans tanke var att återvända till United och vinna fler titlar, säger läkaren som opererat den svenska stjärnan. Zlatan Ibrahimovic uppges göra debut för sin nya klubb, Los Angeles Galaxy, i helgen. Efter att ha varit borta sedan annandag jul är svensken fysiskt redo att återvända till fotbollsplanen. Och det kunde ha varit på Old Trafford, om inte Manchester United hade förlorat mot Sevilla. Foto Los Angeles Galaxy, PALDBYRON, kom bra överens. Nu avslöjar nämligen läkaren Fred Fu, som opererade Zlatan för knäskadan, att svensken förmodligen inte hade bytt klubb om United gått vidare i Champions League. Han och coachen, José Mourinho, kom bra överens. Zlatan gillade Manchester United, säger Fu i en intervju med South China Morning Post. Hans tanke var att återvända för att vinna fler titlar, särskilt Champions League. Men efter att United förlorade mot Sevilla tror jag att han tog beslutet. Det är min känsla att United har ingen chans att gå förbi City i ligan heller. Hade kunnat fortsätta. Läkaren tror också att Ibrahimovic hade fortsatt att vara lyckosam i Premier League, trots skadan han ådrog sig. Han hade kunnat fortsätta spela i Premier League. Han är väldigt intelligent, en ovanlig fotbollsspelare. Han är väldigt skicklig och inte bara fysisk. Han får även saker att hända. Fotbollsbibeln, allt om säsongen 2018 i butik nu. 00 2828 mars 2018 klockan 17:45.